Hans karriär som sångare är väl inte så värst lång, men han har hunnit med att stå på de riktigt stora operascenerna. Här ska ni få se en kille som nu packar väskorna för en ny resa till USA i en bildkavalkad med fredagsgästen Tito Beltran. Tú sientes que te amo. Questo quello per me pari sono a quant'altre d'intorno mi intorno mi vedo e odolezzava la terra stride all'uscio dell'orto e un passo sfiorava l'arena. Tito, välkommen hit. Vad är det första du tänker på när du ser de här bilderna? Ja, man var ung och smal på den tiden. Nej, det är första grejen som slog mig det att jag var så nervös första gången, 86. Mm. Och karriären har gått fort. Det har det gjort, ja. Du kommer från Grekland, nu ska du iväg till USA igen nästa vecka. Stämmer. Vad händer där? Där ska jag sjunga Kärleksdrycken och det är en debut på den här nya produktionen. Så kommer att sändas på internet för hela världen. Ja. Fantastiskt. Ny platta på gång också. Det är en platta som jag har spelat in. Ja, det är en samling om de bästa låtarna som jag tycker om. Jag har valt dem med min manager, mitt skivbolag. Det kommer jag släppa ut i samband med den här turnén jag har. Med Sofia Källgren, Kalle Moreus, Orsa Spelman och Karlskogas symfoniorkester. Nej, det är fram till jul det. Men sen händer det så mycket mer i din värld. Nästa år ska du vara på Wienoperan. Det stämmer. Hur blir det med Metropolitan då? Det har jag faktiskt tackat nej 3 gånger nu bara för att jag är verkligen... Nej, en gång var du sjuk. Ja, en gång var jag sjuk. Ja. Då fick jag ställa in. Och de andra 2 gångerna har jag faktiskt varit upptagen. Det var på det var i England, det var i Tyskland, det var i Italien och Wien, så det är... Han tackar nej till Metropolitan. Okej. Hur mycket kommer du vara hemma framöver då? Ja, hemma det är inte mycket faktiskt. Det är några dagar i november. Okej, vi får rita in de dagarna. Vi ska hinna med att prata med dig i alla fall lite senare. Kul att du är här. Vi har mycket att prata Tack. Om. Det är kul att vara här. Kommer tillbaka senare. Tack så mycket.